Hej, hej. Jag ska räkna ett exempel på böjspänning och böjmotstånd. Här har vi uppgiften. Jag har en fast inspänd balk som sticker ut 200 mm från väggen. Längst ut på balken så är det en punktlast på 5000 newton. Här ser vi tvärsnittet på balken. Det behöver vi för att räkna ut böjmotståndet. Så, och så frågan, vad blir den maximala böjspänningen? Så vad som är sökt den här uppgiften, det är böjspänningen sigma b. Och för att kunna räkna ut det så behöver vi ha lite formler och lösning. Uttrycket då för att få fram böjspänningen är så här. Böjmomentet genom böjmotståndet. Och de här ska vi också räkna ut på något sätt. Momentet får vi alltid genom att ta kraften gånger längden. Och böjmotståndet för ett rektangulärt tvärsnitt. Det kan vi plocka fram i formelsamlingen. Och det är så här, basen gånger höjden kvadrat delat på 6. Och det är då formelsamlingen sidan C. Jag snabbt och lätt kan hitta det. Sidan 15 är det. Så man hittar det. Så, nu ska vi ta och räkna ut det här. Vi börjar med att skriva upp alla värden som vi har. Då vet vi att längden på stången är 2000 mm. Vi har vår last där, F, är lika med 5000 newton. Vi har bredden och höjden på vårt tvärsnitt. Bredden är 40 mm och höjden är 120 mm. Då ska vi ta och sätta in det här i våra formler. Vi börjar med böjmomentet. MB är lika med kraften gånger längden. Sätter vi in här då 5000 gånger 2000. Och det blir då lika med, ja, böjmomentet blir 1 gånger 10 upp till 7 när vi slår det på räknaren. Sen ska vi räkna ut böjmotståndet WB. Det var ju basen gånger höjden i kvadrat delat på 6. Sätter vi in våra värden här. 40 gånger 120 i kvadrat delat på 6. Lika med, ja, om vi slår det på miniräknaren så blir det 96 000 millimeter uppe till 3 som enheten på det. Sista steget här nu och räkna ut böjspänningen. Sigma B är lika med momentet genom böjmotståndet. Och så sätter vi in våra värden. 1 gånger 10 upp till 7 delat på 96 000. Och det blir 104 newton per kvadratmillimeter. Vilket är vårt svar. Så, hejdå!